God tisdag allesammans och välkommen till kökets middag. Idag bjuds det på fisk med vitvinssås som vi smakar av med gräslök och dill. Rätten i sig innehåller rikligt med mineraler, vitaminer och omega-3. Den är jättenyttig i sig och framförallt enkel att göra. Det vi sätter igång med direkt är att olja in fisken. Fördelen med det här receptet är att man kan använda sig av vilken fisksort man själv vill. Jag har valt mig av seifilé och den kommer gå in i ugnen på 100 grader i cirka 20 minuter. Eller till en innertemperatur på 45 grader, vilket jag tycker är godast. En annan sak att tänka på när man gör fisk generellt är att tänka citatet low and slow is the best way to go. Det vill säga långsamt på låg temperatur ger alltid bäst resultat. Det är det vi gör idag. Så där ja, fisken är inne. Potatis har jag redan på. Nu ska vi bara hacka ner lite broccoli. Och sen gör vi den busenkla såsen på vitt vin, buljong och grädde. Låt vitt vinet koka upp och reduceras ner till ungefär en tredjedel finns kvar. Sen gör vi med de övriga ingredienserna. Sen det sista vi gör är att ta i gräslök och dill som vi hackar. Därefter är det bara till för oss att skiva upp grönsakerna, rädisa och sen riva lite peppar och sen är vi klara. Och det är den här typen av mat jag tycker är så otroligt god. Den enkla, den fräscha, den... Ja, den som inte tar så lång tid heller. Sådär mitt herrskap. Middagen är klar och redo för att serveras. En helt komplett rätt. Fisk, sås, potatis, broccoli, något som helst. Imorgon kommer Paolo Roberto hit och bjuder på pasta. Missa inte det. Och receptet på denna rätt hittar du givetvis på köket.se. Vi är tillbaka igen redan imorgon. Ha det bra. Hej då!